Den ska vi fan inte vara. Jag sket på min rygg. Jag tror inte ni ser. Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag ska vi inte dyka. Vi ska inte fiska. Fast jo, typ. Okej. Vi ska fiska med en magnet idag faktiskt. Så magnet fishing är tydligen en grej. Visste inte förrän jag hittade det på YouTube. Så vi tänker testa det idag. Mitt ljud är konstigt så beror det på det här caset på GoPro:n är helt CP. Men jag har borrat hål nu i hopp att det ska funka. Men först ska vi gå till bilen och hämta en tjocktröja ifall att det blir för kallt för mig. Så det är planen nu. Och den här GoPro:n jämfört med Hero 5 Session har inte lika bra sån här, vad heter det, vindborttagningsfunktion, wind reduction. Så vinden låter ganska mycket i den här GoPro:n. Men min plan är att köpa en extern mic till den här kameran och bygga den lite så här mer vloggmässigt, så jag kanske kan använda den här lite mer oftare, för att jag får ju lite bättre material med den här kameran. Efter vi har hämtat min tjocktröja så ska vi gå och köpa en energidrick, för jag vet inte hur länge jag kommer bort och behöver någonting att dricka. Och sen så ska vi visa er magneten när vi är vid Nissan i Halmstad. För att det ska ligga skitmycket på botten, om det inte är cyklar eller bestick eller vad som helst. Så jag hoppas ju på att vi får upp en cykel, för det hade varit skitkul. Men nej, vi får se helt enkelt. Ja, som ni hör nu så blåser nog antagligen ganska mycket. Men i alla fall, om ni gillar den här typen av videos och den här typen av grej som vi ska göra nu, magnet fishing, så ge en fet tumme upp. Glöm inte bort att lämna en kommentar så jag kan läsa och svara på era kommentarer. Det är alltid lika kul att svara på era kommentarer. Okej, okay. Den platsen jag tänkte vara på, tänker vi fan inte vara på. Den ska vi fan inte vara. Jag sket på min rygg. Jag tror inte ni ser. Eller gör man det? Kolla! De sket på min rygg. Vilka jävla as! Jaha, nej, vad fan gör vi nu då? Jag tänker inte gå runt med jävla bajströja. Det tänker jag inte göra. Glöm det. Fan vad vidrigt. Nej, vi får gå hem och hämta en tröja. Sen så kör vi. Sådär ja, nu gör vi ett nytt försök. Bytte till och med byxor. Och denna. Jag har faktiskt med mig ett extra linne nu ifall att det skulle hända igen. Försök nummer två. Ja, jag tänker så här att vi går över till den sidan där borta nu. Och så går vi hela vägen. Eller hur långt jag pallar nu, det vill säga. Tror ni inte att jag glömde den som ska sitta där? Så nu får jag ju hålla den här istället. Eller lösa någonting istället. Ja, det här blir bara jobbigare. Men ja, okej. Okay. Här har vi magneten. Och den sitter mycket ut i världen. Men fan vad den har bra styrka. Den ska klara 50 kilo. Och en brukscykel väger ungefär 30. Så det ska gå med den här. Men vi får testa. Och hur vi löser med GoPro:n och det. Jag får väl ha den i munnen eller någonting. Men den är bunden till det här snöret som är på den. Så nej. Jag tycker väl att vi kör. För här just nu verkar det inte vara några jävla mosar. Så nej, nu kör vi. Ja, mycket lina kvar. Ja, jag har kastat några gånger nu. Jag måste hem och hämta den här lilla brickan. Så jag gör det, sen så går vi nog till ett annat ställe som jag tror kanske finns någonting. För jag måste ändå vara någonstans där det känns okej. Okay. Så vi gör det. Så äntligen har jag varit hemma och hämtat huvudselet. För att det kommer inte gå annars. Men nu är vi här. Här har stått en båt en gång i tiden. En sån. Fast jävligt mycket större. Så jag tänker ju då, för att man fick gå på den här båten och kolla den. Så jag tänker ju rent spontant att det måste ju ligga någonting här när de har reparerat eller vad som helst. Vi har fått upp något. Vad är det här för något? Det är skitbra. Se om vi kan få något. Vad är det för något? En flaska. Sluta. Åh du, den har legat ett tag. Den har ju rostat sönder. Det är en Pepsi. Ställ den där. Vad är det för något?
ännu mer skit. Vad fan är det? Nej, en kvist. Den är fan inte gjord av metall. Nej, den lurar mig. Fan vad tråkigt. Ja, ja. Vad är det för något? Jag tror det är en jättegammal handske. Jag vet inte fan hur det där lyckas hända dock. Ja, ja. Vi fick upp en skruv eller någonting. Du lägger det här. Nej, det sitter fast helt CP. Ja. Haha. Ja, vi fick upp den här precis. Jag har ingen aning vad det där är. Men ja, det är väl någonting. Så, nu har vi bytt ställe och blir jag bajsad på nu. Vet jag fan inte vad jag gör, för att det var där borta jag blev skiten på. Och där är de jävla av. Så vi testar och hoppas på att de inte blästrar mig med bajs. Jag har ingen aning vad det är. Jag vill inte, fan det släpper ju hela tiden. Det är någonting där. Vad är det för något? Ett cykellås eller? Ett cykellås? Ja, det var som fan. Tufft. Jag trodde det var en kickbike. Som försvann. I tomma intet. Nej, den kommer ju aldrig få upp. Nej, den försvinner ju bara. Jag vill upp den. Nu så. Kolla. Yes. Oj helvete. Fan vad gött. Åh fy fan vad gött. Åh ja. Fan vad nice. Nu fattas bara en cykel med. Men varför kunde inte den? Ja, det var inte metall, nej. Det var inte heller, vad är metallen då? Det här är metallen, men den är ju helt skiv metall. Jag behöver en lite större magnet, ser jag. Men ja, fan vad kul. Fan vad nice. Jag tror det är ett gammalt fiskespö. Jag lägger den här och det är därför man inte matar fåglar, för de skiter på en. Jag upp en cykel. Jag har ingen, den sitter liksom fast. Fan vad tufft. Ja, den får ligga där. Den kan jag inte få upp. Jag kan försöka få upp den. Vad fan är det här? Vad är det som sitter fast här nu? Det är en kedja. Blä. Ja, tufft. Fan också. Det verkar inte vara så mycket skit här nu. Men jag fick upp den jag ville. En cykel! Men den kommer vi nog inte få upp överhuvudtaget. Inte mer än det. Fan vad sjukt. Den håller på att komma upp. Ingen aning vad det är. Och där släppte den. Fan vad tråkigt. Är det? Det ser ut som en häftapparat och en någonting. Nej, bort med dig. Vad gör du? Magnetfiske. Helt skojar du eller? Nej. Men får du upp något då? Ja, bara skit. Bara såna gamla spikar och grejer. Ja, ja, det är sånt. Ja. Magnet. Jag trodde att du fick upp några fiskar med magnet. Ja, nej. Ja, men man vet ju aldrig. Men jag ska ja, vem vet. Så, nu går vi med den. Får vi någonting så får vi någonting. Får vi ingenting så får vi ingenting. Kolla, vi fick en kniv. På hela den vägen fick vi en kniv. Ja, det var fan något nytt. Hopp. Ja,
det var den videon i alla fall. Jag personligen tyckte att kickbacken var det bästa vi fick upp. För cykeln fick vi faktiskt inte upp. Så jag... Mina kort på borden. Kickbacken, utan tvekan. Men i alla fall, det var den videon. Hoppas ni gillade. Och vill ni ha mer såna här så skriv det i kommentarsfältet. Eller ge den fet tumme upp. Och så får ni ha det helt enkelt bäst. Och hoppas er idag är minst lika fin som denna. Så ni får det bra till nästa gång. Peace out. To take down, you already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my